talar öppet, då är vi inte bara lögnens gisslan, utan dess förespråkare. Alla beundrar er man. Alla. Kan vi ha två kvinnor på samma gång? Vad vill du? Sanningen. Det mörknar i världen. Det ger en strid på liv och död. För eller emot frihet och rätt. För eller emot tron på det evigt mänskliga. Jag menar faktiskt att du sätter landets säkerhet på spel. Men han säger att du är sjuk. Det är min man som fattas mig. Han har en moralisk syn på omoralen. Försiggår en uppmarsch som är den största världen någonsin skådat. Ja, men du inser väl att du står överst på deras lista? They think I'll fight it first. De som i framtiden förtäljer ska kunna berätta också hur det gick. Borta är vi. På nästa släktled har överlåtits det tunga arvet att vara människa. Det kan inte tolereras längre. Min tidning är fred. Helsingfors har utsatts för flera luftangrepp. Jag vill inte mer. I mitt inre som jag är missnöjd. Om det blir krig så är det ditt fel. Vad ska jag göra? Det är som med djävulen. Men om man ändå ser honom, ska man se honom rätt i ögonen. Vems talan för du? Yttrandefrihetens och mitt samvetes.